För att börja göra en YouTube-spelare så behöver vi veta hur det hela fungerar. Och om vi beger oss till den här webbsidan så har Google en developers page som förklarar precis hur referensen ser ut vad det gäller ActionScript 3 för att komma åt videofilerna som finns på YouTube. Här har vi framför oss en jättebra guide med massvis med förklaringar på alla funktioner som finns att tillgå i det här API:et, och vi kommer att använda det här för att skapa vår YouTube player. Vi har dessutom här ett litet några exempel på hur man gör. Så här har vi då färdigt kodexempel på hur man gör för då att spela upp en film från YouTube i en Flash-spelare. Och det är precis det jag tänkte att vi skulle ta och göra. Vi börjar i vanlig ordning med att skapa oss en ny ActionScript 3-fil. Och på den här så kommer jag att vilja ha en TV-apparat som ska ligga i ett lager och YouTube-filmen ska synas liksom bakom TV-apparaten. Jag vet hur stor min TV-apparat är, så det första jag är att ändra storleken till 700x350 pixlar. Jag sätter bakgrundsfärgen till lite gråaktig också. Så där, då har jag det jag vill ha där. Nu behöver jag ju hantera lite lager. Jag kommer att ha ett lager som heter Actions, och i det lagret ska jag skriva mina actionscript. Jag kommer att behöva ha ett lager som min TV ska ligga i. Spelaren i sig ska ligga i en videocontainer. Så vi tar och skapar oss en videocontainerlager också. Så där. Containerlaget vill jag ha längst ner och TV:n ovanpå. Vi kan väl börja med att skapa mig den här videocontainern. Jag tar och flyttar scenen lite grann där. Och så tar jag och skapar mig en rektangelyta. Se till att vi inte har någon stroke på den, och fyllnadsfärg kan vi ta och sätta en sån där kul testbildsfärg till. Bara rita en rektangel, spelar inte så stor roll hur den blir. Vi ska nu konvertera den här till symbol, så vi tar och säger convert to symbol. Vi kallar den här för MC för movie clip container. Se till att registreringspunkten är uppe vänster och att det är ett movie clip som vi skapar. Så där. Nu ska vi då placera och storlekssätta det här. Jag kommer använda mig utav 480-upplösningen på YouTube-filmer, så jag vet på förhand hur stort det här ska vara. 480x270 är de färgerna, eller de klippen stora, och sen ska vi då placera den i X- och Y-led. Så där vet jag att det blir bra. Nu ska vi då placera in våran TV, så jag tar och trycker på mitt library. Här ser vi att vi har våran container, och jag markerar TV-lagret, för det är i TV-lagret som det här ska in, och drar fram min filhanterare. Här har jag en TV, och den TV:n ska då importeras genom att dra den till mitt library. Filen importeras, och nu kan jag trycka på min TV, se till att jag är i TV-lagret och dra in TV:n på scenen. Den här landade ju inte helt perfekt, men det löser vi med lite align, så vi ser till att align to stage är markerat och alignar den horisontellt och vertikalt. Så där. Nu har vi då fixat till så vi har en spelbar yta här, och den här TV:n börjar se riktigt trevlig ut tycker jag redan nu. För att få detta att snurra behöver vi ju lite actionscript. Så vi hoppar till vårt actionslager och ser till att första framen är markerad och trycker in actionsframen. Det som vi behöver nu är till att börja med, i vanlig ordning, lite objekt och variabler.
Och vi ska ju skapa oss en YouTube-spelare, så vi behöver någon variabel som lagrar just våran player. Vi kan skapa den här som ett objekt för tillfället, ett tomt objekt, och sen så fyller vi data i det där objektet vad det lider. Vi ska ju ladda in en YouTube-film, så vi kommer att behöva en loader som hanterar inladdningen av den där filmen. Var myLoader av typen loader är lika med new loader. Så där, det var de objekt och variabler vi behövde. Vidare så behöver vi då en eventhanterare. Och tanken är den att våran loader ska ju ladda in en film, och när den börjar att ladda in en film så kommer en event som heter init att utföras. Det vi vill göra när vi initierar den här filmen är såklart att lägga till våran loader till containern och sen sätta igång och ladda in filmen. Så vi behöver en eventhanterare för det, så vi tar väl och skriver den. En eventhanterare som lyssnar på myLoader.contentLoaderInfo.addEventListener. Och den eventen som vi väntar på är en event som heter event.init, det vill säga att vi verkligen kommer till den här sidan, och då ska vi köra en funktion som vi väljer att kalla för initPlayer. InitPlayer-funktionen kan vi göra alldeles strax, men någonting vi inte ska glömma av är ju såklart att ladda själva spelaren. Och nu är det som så att om vi tittar på referenssidan så har den här Google har skapat en API för att hantera just YouTube-filmer på olika sätt, från JavaScript och från Flash och så vidare. Det vi väntar på här är en hanterare som då kan ladda in det här API:t. Och den där hanteraren ska vi då ladda in med hjälp av myLoader. Så vi säger myLoader.load, och det den då ska ladda in är en ny URL-request. Där har vi URL-request, och URL-requesten som vi vill ladda in är helt enkelt Googles API för att hantera såna här YouTube-filmer. Den finns på adressen http://www.youtube.com/api player?version=3 för Flash version 3. Så, nu har vi då skapat en loader som laddar in API för att hantera YouTube-spelare. Det vi ska göra nu är att skriva funktionerna för det där, och nu kommer vi använda oss av funktioner som finns just i YouTubes API för att komma åt filmerna. Funktionen som vi ska skriva heter som bekant initPlayer, och initPlayer får ju in i vanlig ordning en event, i det här fallet av typen just event. Funktionen ska inte returnera något, så den returnerar datatypen void. Det första jag vill göra här är att använda addChild för att lägga till min film till min container. Så det första vi vill göra är att kontrollera, om vi går till tidslinjen, så tar vi och tittar på vår videocontainer. Tar och släcker ner den där och kallar den här för myContainer. Så vi ger ett instansnamn naturligtvis till vår videospelare. Hoppar tillbaka till ActionScript och säger myContainer.addChild. Och det childet som vi lägger till är ju myLoader. Så på det sättet så använder vi AddChild för att lägga till våran YouTube API med filmen och alltihopa till vår container. Sen så behöver vi en eventhanterare som kollar av när den här filmen har initierats färdigt. Den här eventhanteraren kommer vi åt genom att säga myLoader.addEventListener.
www.content.addEventListener. Och den eventen som vi förväntar oss heter OnReady. Och eventen OnReady är ingenting som vi har skrivit själva. Det är en del av Googles API för det här. Och det jag vill göra när eventet init har inträffat är att exekvera en funktion som kommer att heta PlayerLoaded. Observera nu att den här eventen som heter OnReady här, den där eventen OnReady är en del av YouTubes API, så det är ingenting jag har kodat bakom kulissen eller sådär. Funktionen PlayerLoaded är då den funktionen som hanterar allt det här. PlayerLoaded får som indata en event. Och den här funktionen ska inte returnera något, så den returnerar alltså en void. Och nu ska vi då göra funktionaliteten för att spela upp en film. Det första vi vill göra är att säga att myPlayer, som då är min player, ska få contenten som finns i myLoader. Så myLoader var den som hanterade inläsningen av den här API:n. Och nu så tilldelar vi alltså då contenten som finns i detta API till MyPlayer. Nästa steg är att ladda in själva videon. Jag gör det här till MyPlayer och videon som jag vill ladda in heter, eller jag får tag på den genom att säga load video by ID. Den här funktionen, load video by ID, finns dokumenterad. Vi kan väl ta och söka på den i dokumentationen. Här har vi den. Load video by ID ser ut på det där sättet och den förväntar sig ett video-ID. Och video-ID är den här 11 tecken långa strängen. Ni vet, om man surfar till en YouTube-video så står det ju watch, v är lika med och sen så kommer då en sträng på 11 tecken och det är den här strängen på 11 tecken som vi då ska mata in här. Jag har hittat en YouTube-video som har den här strängen x1bqunm-eo0. Så där heter video-ID, eller det där är video-ID på den filen som jag vill spela upp. Jag kan dessutom bestämma någonting som heter vilken kvalitet jag vill ha på filmen. Det gör jag genom att säga myplayer.set playback video, nej förlåt, set playback quality var det. Set playback quality använder man för att berätta vilken kvalitet som man vill använda sig av. Vi kan väl återigen titta i dokumentationen och vi ser att set playback quality finns definierad här och de olika kvaliteterna vi har att välja på är small, medium, large och så vidare. Large är en spelare på 480 pixlar och den spelaren vill jag då använda mig av. Här finns dessutom information om exakta pixelstorlekar och så vidare, men quality level large passar bra till det här, så jag berättar helt enkelt att kvaliteten jag vill använda mig av heter large. Slutligen så vill jag då berätta hur stor yta den här spelaren ska ta upp. Det gör jag genom en funktion som heter setSize som vill veta hur bred spelaren ska vara och hur hög spelaren ska vara. Så där, vi sparar filen i samma katalog som vi hade resten. Vi kallar den för YouTube Player. Sådär. Nu har vi då skapat en YouTube-spelare och det gjorde vi genom att skapa ett objekt som heter MyPlayer och vi skapar en loader, MyLoader.
Vi väntar på en event som säger att vi har kommit till sidan och initierar det hela. Det gör att vi kör funktionen init player. Init player kommer att använda sig av Google API:erna. Här nere hämtar vi in Google API. Vi hämtar in Google API därför att vi har lust att använda oss av till exempel funktionen onready. Onready betyder att spelaren har initierats färdigt och när det här är initierat klart använder vi en funktion som vi kallar för player loaded. Här har vi funktionen player loaded. Den ser till att hämta in myloader.content och spara undan det i vårt objekt som vi kallar för myplayer. Därefter använder vi Google APIs funktion load video by ID för att hämta in en video med ett visst ID. Vi kan bestämma kvaliteten på den och hur stor den ska vara. Efter detta är klart så spelas filmen upp. Ser ni att vi har några stavfel här. Init player ska det vara och player loaded. Så där, nu ser det rätt stavat ut. Vi trycker command enter eller control return för att prova filmen. Och vi ser att filmen spelas upp precis som jag hade tänkt i våran YouTube-player. Men om vi tar och stänger filmen ett ögonblick och tittar vad som hände i trace-outputen här, så står det att vi har fått en security sandbox violation och det står att security domain och så någonting har försökt att hantera en kommunikation med oss och det är inte tillåtet att göra det. Vi måste tillåta YouTube att få kontakt med våran Flash-spelare och servern som vi vill tillåta är ju den där, för det är från den servern som requesten kommer. För att få till det där, för att tillåta just den där sidan att komma åt, så skriver vi security.allowDomain och därefter så berättar vi vilken domän som ska få lov att komma åt den här filmen. s.ytimg.com var det som ville kommunicera med oss. Så vi sparar och testar igen. Och vi ser nu att filmen spelas upp och vi får inga felmeddelanden i våran trace output. Så på det sättet så kan vi då göra en spelare som använder sig av Googles inbyggda API:er för att ladda in en film ifrån YouTube och spela upp i våran alldeles egna Flash-spelare. Och det var det jag ville gå igenom idag.